En tallinje kan man använda som ett verktyg för att titta på hur olika tal hänger ihop med varandra. Egentligen alltså, hur mycket större är ett tal än ett annat tal? Det är alltså egentligen ett verktyg för att titta på och förstå tal och deras storlek. Vad vi först ska göra här är att försöka markera de här fem talen på den här tallinjen. Och om vi tittar på första talet som är 0,5 eller en halv, så tror jag nog att det är ganska lätt för dig att förstå att en halv ligger ju mitt emellan 0 och en hel. Men om vi ska vara lite noggranna här, om vi tittar på nästa tal och nästföljande tal, så är det kanske lite svårare att sätta ut dem. Och då kan man ju tänka på vårt talsystem, och det hänger ju ihop med siffran 10. Så om vi delar in de här två heltalen i 10 lika stora bitar, så kommer de varje del att bli en tiondel av en hel. Så det börjar vi med. På det här sättet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tiondelar som är en hel. Och så gör vi likadant här borta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Okej, 0,5, en halv, det var ju mitt emellan 0 och en hel, eller 0 och 1. Alltså där. Så där har vi alltså talet 0,5. Varje bit här sa ju jag var en tiondel. Om vi skriver det här uppe. En tiondel. Och det kan man ju också skriva som 0,1. Så 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5. Och 1,2, ja, det är ju större än en hel, större än 1. Men det är ju inte större än 2, så det ligger ju någonstans här emellan. Och då vet vi ju det, att det är 0,1 för varje litet steg vi tar. Så 1,0, 1,1, 1,2, och det har vi där. Och 0,7, ja, vi kan ju fortsätta från 0,5, 0,6, 0,7. Nu blir det lite värre. 0,02. Ja, vi delar ju in den här hela i 10 bitar, och då blir varje bit en, eller varje steg eller bit en tiondel. Men om vi delar in en sån här tiondel i 10 bitar, då blir den en hundradel istället. Och en hundradel kan vi ju skriva som 0,01. Och där har vi ju 0,02, så det kan ju vara bra. Så nu kanske det blir lite kladdigt här, men om vi skulle försöka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lite sådär slarvigt. Så ser vi att 0,02, ja, det är ju inte större än 0,1 som vi har där. Men det ligger någonstans däremellan, och 0, och då sa vi det att om vi delar in den här tiondelen i 10 bitar, så blir den en hundradel. Så varje sån här litet streck i knapptrut som du ser är 0,01. Så 0,01, 0,02. Så där någonstans ungefär ligger alltså talet 0,02 på den här tallinjen. Och sen hade vi 1,54. Och 1,5, ja, 1,54, det är större än 1,5, men det är mindre än 1,6. Så 1,5 får vi leta upp först på tallinjen. 1,2 hade vi där, 1,3, 1,4, 1,5. Där ligger 1,5. Och 1,54, nu ska jag inte vara så noggrann, det ligger någonstans mellan 1,5 och 1,6. Och 1,55 ligger där, så 1,54 ligger väl ungefär där. Och vill man då, så skulle man alltså kunna dela in den här sträckan i 10 bitar. Och då blir varje bit en hundradel, 0,01, så 1,51, 1,52, 1,53, 1,54. Men ungefär. Om vi tittar lite grann mer på tallinjer, vi kan titta på två till här. Så om vi tittar på den här först, så tänkte jag att vi skulle försöka förstå, hur långt är det här för varje litet hopp eller varje steg? Om man tittar härifrån till hit, så är det från 0 till 0,1, så det är inte så långt. Det är inte ett så stort tal i alla fall.
Och det första man vill göra då, det är ju ta reda på den här steglängden. Och hur kan man då göra det? Jo, vi sa ju det att 0,1 som var en tiondel mellan av en tiondel, om vi delar in den i 10 bitar som är gjort här, va? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bitar. Om en tiondel är indelad i 10 bitar, ja, då var varje bit en hundradel. Så här är det alltså 0,01 mellan varje litet steg. Så om man till exempel skulle vilja veta var någonstans, vad är det här för tal som ligger här? Ja, det första vi gjorde det var alltså att ta reda på steglängden där. Det var ju viktigt, va? 0,01, 0,02, 0,03. Och skulle vi vilja veta vad det här är för tal? Ja, då kan vi fortsätta. 0,03 var det där. 0,04, 0,05, 0,06, 0,07, 0,08. Och så kanske vi vill veta vad det är för tal där också. Om vi nu bara fortsätter här. 0,09, 0,1. Det kan ju vara lite svårt för vissa. Men då kanske man tänker 0,08, 0,09, 0,010 är ju ett ganska vanligt fel. Det står ju inte 0,010 där. Om vi tittar på en sån. Om vi tänker oss att vi står där. Där var ju 0,09. Och så lägger vi på 0,01, för det var ju liksom steglängden där och hoppa dit. Vad blir det egentligen? Ja, det är ju bara en uppställning med addition här. 9 plus 1 är 10. Då gjorde man ju så här, va? Man växlar ju över den 10-talssiffran över dit, va? Och det blir 1 där och 0. Och 0,10, ja, det är ju 0,1 som vi hade här, va? Så var noga med det. Men okej, om vi har 0,1 och så lägger vi på 0,01 till. Ja, då får vi ju 0,11. Så 0,11 har vi där. Vi kan också titta på den här. Här har vi ju ett ännu kortare hopp. Från 0 till 0,01. Det är ju lika långt, men nu är det olika tallinjer här. Så liksom blanda inte ihop längden på tallinjen med hur långt det faktiskt är mellan varje hopp. Det kommer alltså inte vara 0,01 mellan varje här, va? För då blir det ju konstigt, för 0,01 är ju hela vägen hit. Vi delar in en hel i 10 bitar, då blir varje bit 0,1 eller en tiondel. Vi delar in 0,1 eller en tiondel i 10 bitar, då blir varje bit en hundradel. Om vi nu delar in en hundradel här, vi skriver det här. Om vi nu delar in en hundradel i 10 bitar, då får vi, då ger det oss en tusendel i varje bit då. På samma sätt. Så här är det en tusendel, alltså 0,001. Och då är det ju sen 0,002 och 0,003 och så vidare. Så till exempel, vad skulle det kunna vara för tal här? Jo, då är det 0,03, 0,04, 0,005 som ligger mitt emellan 0 och 0,01. Och kommer man då hit bort, där är 0,009, och så kommer man, hoppar man, så lägger man på 0,001, då får man 9 plus 1 som var 10. 0,010 som är samma sak som 0,01, så det känns ju igen, va? Så vad du ska försöka göra här är alltså att bekanta dig med hur tallinjer fungerar och att de är bra för att förstå hur decimaltal också hänger ihop med varandra. Lycka till!